Känner jag så på lite NHL 14 BG med Ottawa som ni är här, och vi ska väl, vid förra videon som ni inte har sett den, så fixade vi till oss Jamie Benn, och sen fixade vi till oss Landeskog. Det var väl de två stora vi fixade till, så det var ju bra. Och så hade jag fixat till kedjorna också, så det här känner jag att det här är väl det bästa laget vi har just nu. Sen försvaret fixade vi till oss den här Packham, Theo Packham och Barry, Tyson Barry. De två backarna fixade vi till, så vi fick lite bättre backuppsättning där, så det var ju bra det. Och det här är laget vi har, men det är en liten svaghet ser jag med laget, det är den här nissen i tredje. Jag tror vi skulle nog behöva en lite bättre tredje anfallare där. Och då går vi bara ut och söker. Det var någon som undrade hur man gjorde det här också. Då klickar man på bytesförhandlingar, bytesblocken klickar man på, sen klickar man på Y så man tar bort allt det där. Så gör man så här, anfallare, så får man så här forward, sen tar man spelarroll, tar man tredje linan. Ska man ta så här potential så här skit, men det skit jag fullständigt. Och sen vill jag ha en som har bra försvar, så där i alla fall. Och sen söker man bara. Nu ska vi se, här kommer upp massa här. Det är väl med de här som vi söker efter. Erik Haula, en finländare, han har bra skott i alla fall, han har 4,5 stjärnor i försvar såklart. Han har spelat NHL förra året, han gjorde inte mycket poäng, han kommer att spela tredje linan. Han kanske inte behöver ha så mycket, men han är intressant. Joakim Andersson, också lite intressant, bra försvarare där. Inte så många poäng gör han väl inte, men det behöver man inte. Han har också, han är prickskytt så det vill jag inte ha. King, Dwight King, han är ju stört skön han. Han är ju faktiskt stört skön, men frågan är om de här kanske är värda lite för mycket. Vi har inte så mycket att trada med. Och den här, och 92 i försvarsmedvetenhet så är ni där på försvar. 5 stjärnor i försvar, den här grabben har ju varit den bästa faktiskt. Vänta, vänta, vilket lag spelar han här i? Minnesota, okej, det vet jag det. Men så klickar man på en spel, så klickar man på ja, så kommer man dit. Nu ska vi försöka trada till oss den här grabben. Hur mycket var han värd? Han var värd så där mycket. Jag vet inte riktigt vad vi ska byta bort heller. Det är ju också en fråga. Kanske kan byta bort en sån som... Ja, du. Babchuk, han spelar jag själv så han kan ju försvinna. En sån som... Ja, du. Vi har inte mycket att trada med. Det är det som är problemet. De här är inte värda någonting. Liksom. Det är det som är... Det har vi ett problem. De är inte värda ett skit. Har vi någon goalie kanske som man kan bara slänga bort? Vi har ju den här grabben vi draftade. Men jag känner att, oh fan, han var ganska värdelös faktiskt. Ska vi dra bort han bara? För han, 4,5 guldstjärn kommer inte bli ett skit. Han kommer vara helt värdelös. Men då kan vi fixa någon ännu bättre. Parent, så tar vi bort. Vi kan ha kvar Babchuk där bara för att. Vi får se om vi kan slänga dit någon spelar deras lag som vi kanske behöver. Någon som inte är så mycket trade value här. Har någon bra Brody. Jag vet inte fan om man skulle ens platsa i vårt lag. De hade någon bra back här kanske när det hade varit lite intressant. Men det ser inte ut som så. Ska vi testa att gå över till Minnesota då. Och testa om vi ska fixa den där. Vad heter han? Hanula? Haula? Haula? Där. Han var inte värd mycket inte. Om vi slänger den där parent, då får vi mycket av det där. Då kan vi nog fixa någon fin spelare de har här nere då. Typ här någonstans. Niederreiter, han är ju sniper han. Nino Niederreiter. Men han skulle nog inte platsa så det är oerhört. Nettinen, jag vill inte ha någon sån där. Bold Ballard. Keith Ballard. Nja, vet du fan alltså. Han håller inte mot. Men fan vad lite de hade. De hade inte mycket erbjuda. Mikael Granlund. Coil. Är han... Oj. Ofta han har 4,5 guldstjärna. Jag har aldrig sett den här grabben tidigare. Ska vi försöka slänga in han kanske i... Men vart skulle han spela egentligen? Om man väl tänker efter, vart fan skulle han spela? Har ingen plats för han. Men då skiter vi väl i... Skiter väl i den där jävla mogolen där då. Han är värd så mycket, det är inte mycket alls, och han borde vi kunna fixa till oss. Om vi slänger in en Babchuk, så slänger vi in en sån som...
En sån som Vermette kanske, nah, det är tvek. O'Brien, kan vi slänga in några andra val vi har? Jag typ draftat eller gett bort alla mina val, men annars så. Vi kan slänga in typ en tredje, de vill ju ha dem. När det är så här grönt, då betyder det att de vill ha dem, så det blir bara, det är bara positivt för mig. Ska vi se om det här går vidare då? Det borde vi slänga bort den där till, men vi tar, det här borde väl gå vidare. Jajamensan, vi har en tredje lina anfallare nu. Det var ju bra det. Spelade han redan här uppe, det hoppas jag verkligen. Kondra, du kan ta bänken. Kondra, vad hette han? Det där är fan. Så där, vart är grappen? Där är han. Där har vi han. Tredje linan, bra försvarare. Så det är tvåvägs forward. Helt okej skott liksom. Han verkar som en sniper där nere. Fjärde linan, eller tredje linan ser riktigt bra ut. Andra linan ser riktigt bra ut också. Första linan med Jamie Benn har blivit mycket bättre också. Fjärde linan, de är tunga de också. Men det problemet är att de här är såna här som, att det står att de är såhär tredje linan spelare. Och när de spelar i fjärde linan så kommer de säkert bli sämre så. Till nästa år så kommer de här spelarna säkert bli sämre. Men de är 33 år så jag vet inte fan, de får ju bara ryka då. Försvaret ser bra ut. Vi skulle nog helst haft en till back också, men jag är helt ärlig. Men jag vet inte fan vad vi skulle kunna trada till oss det. Men vi får se. Jag ska nog ta en liten titt på. Ska vi ändra här i 8? Vänta här. Nu ska vi ändra. Fan i helvete. Nu ska vi se här då. Men jag vill bläddra till mitt AHL-lag sådär nu. Nu ska vi se hur det ser ut i AHL då. Vi tar bästa kedjan. Lazar, du ska spela först i alla fall. Wennberg spelar första, kul att se där. Richie flyttar vi upp där, så det är bra. Lander, du får spela i andra faktiskt, för du är inte så bra. Honka spelar första, det är kul det. Killington går upp där också som mål. Sen har vi väl där. Bra, där då har vi. Vi har några talanger i AHL kan man ju säga. Vi har Nylander, vi har Lazar, vi har Wennberg, vi har Richie, vi har Honka och Killington. Och sen har vi målsen också. Så framtiden ser positiv ut för det här laget i alla fall. Men jag ska nog kolla ifall det finns några backar som vi kanske skulle kunna trada till oss. Okej, nu har jag sökt så här på andra. Eller så här, topp 4 backar heter det. Och jag har kollat på sådana som har talanger också, som är under 26 också, har 4,5 guldstjärna i potential. Och då kommer de här upp. Det finns ju en Oliver Ekman Larsson, han hade ju varit väldigt saftig att ha. Men då har vi två offensiva backar. Jag tror inte det är nog det, inte det bästa om Oliver Ekman Larsson och Erik Karlsson ska spela första. Det kommer inte sluta bra tror jag. Sen har vi den här Jake Gardner. Ser riktigt bra ut faktiskt. 86 totalt, 25 år. Han har potentialen. Sen har vi Ryan Murray. Jag tror nästan att det är han vi ska gå för. 90 försvarsmöjlighet har han. Han är riktigt bra han faktiskt. Han är riktigt bra. Sen har vi den här Cam Fowler. Också en offensiv back. Så vet inte riktigt. Adam Larsson har vi också. 83. Men jag tror vi ska gå för han faktiskt. En 85 back. 21 år. Han har stor potential han. Och sen tvåvägsback. Och om hur ska vi fixa den här kanske ni undrar. Då har jag tittat in den här grabben. Om vi ska offra han. 20 år än. Defensiv back. Han är bara en 65a. Och han har bara 3,5 eller gröna stjärnor potential. Det är ganska bra, men alltså. Det kommer nog dröja en 4-5 säsonger innan han är typ en 85a. Så. Ja, jag tycker att vi gör så här helt enkelt. Att vi går för det här. Vi kanske till och med funkar med den här då. Ska vi gå för det? Eller vad säger ni? Vänta, vi kanske slänger in en back. För vi kommer ju bli av med en back. Så om vi tar bort en back så får vi in en ny back. Så om vi gör så där. Och sen den här grabben, han är ju sämst. Så då om vi kanske slänger in någon liten. Någon spelare som de har här kanske. Har någon goalie? De har ingen goalie som är intressant. Har någon anfallare som ser lite intressant ut? Horton. Atkinson. Clivert. Ja, kanske de har draftval. Åh, jävlar, kolla. Tre första draftval har de. Fy fan. Ska vi ta deras andra valrunda bara för att vi kan helt enkelt. Nej, det går inte hem. Vi måste slänga dit en spelare också. Den här grabben slänger vi hit. Josh Anderson. Går de med på det här? Vad tror ni? Jag tror det här är en riktigt bra trade. Vi offrar en liten talang som jag tycker är helt värdelöst egentligen. Så, let's go! Vi har han, Murray, talangen.
Han som gick typ trea i draften totalt. Skicka ner den här sopan för att han nämns upp till NHL. Nu ska vi se här då. Vart är grabben? Grabben där. Ryan Murray. King, kolla nu har vi ju. Backbesättningen känner jag är ganska klar nu. Kolla, vi har en han. Jag tror han kommer bli en topp 2 back till slut. Så då har vi två styckna topp 2 backar. Det här kommer ju bli grymt det där. Och så Cowen, han är grym. Och så Sertzi har vi också en fin talang där. Så det kan ju inte bli bättre just nu. Just nu har vi en perfekt lagkänn här. Om vi inte går till slutspel i år, då jävlar alltså. Det sa jag ju förra året också, men nu jävlar hoppas jag verkligen att vi kan klara av det här. Vänta, han kanske ska spela lite powerplay. Vänta, jag fixar här. Sådär, nu jag fixar lite kedjorna här. Nu fixar jag till lite powerplay så här. Kolla, Erik Karlsson, han spelar dubbelt till powerplay. Jag känner att det var lika bra faktiskt. Han gör ju det på verkligheten. Så. Och han är ju grym, så liksom varför inte, kände jag. Sen har vi Ryan Murray och Cersei där. Cersei eller något sånt där. Och sen har vi boxplayer där. Och sen har vi Lener där, 85. Jag känner att det borde duga. Om vi inte går till slutspel i år, då. Alltså, då jävlar. Det sa jag ju faktiskt förra året också, att vi skulle tagit slutspelet, men vi gjorde inte det. Vi kom på exakt precis där utanför slutspelet, så den var lite tung faktiskt, om jag skulle helt ärlig. Jag hade verkligen förväntat mig slutspelet där, men vi simlade igenom de här försäsongsmatcherna, för dem kan man ju skita fullständigt i. Får vi se hur det går dem. Man brukar oftast vinna, typ spela asbra här. För alla andra lagen spelar med massa juniorer och massa sånt där skit. Bara för det så säger jag det, så förlorar vi första matchen. Den var ju lite tung också. Han förväntar sig slutspel i år. Det förväntar jag mig också faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Vi får väl hoppas hur det går. Det ska bli ett intressant år i år faktiskt. Den här säsongen. För det ska bli intressant att se hur alla talangerna spelar i AHL också. De här Lazar och Nylander, Wennberg, Richie, Honka, Killington. Ja, det finns hur många som helst. Men det ska bli intressant att se hur de spelar faktiskt. Om de gör många poäng eller sådär. Eller om de får lite såhär dusty säsong och inte spelar så himla bra. Men vi får väl se helt enkelt. Men nu har vi kommit till första säsongsmatchen. Vi tycker vi simulerar 2 månader. Vi simulerar hit alltså. Sen kan vi kolla. Jag kanske simlar 1 månad och sen får vi kolla in statistiken lite. Bara lite så här snabbt hur det går. För laget, om vi ska göra några snabba ändringar till nästa video kanske. För den här videon börjar ju bli ganska lång faktiskt. Men vi får väl se helt enkelt. Han tror det blir ganska svagare i år. Det var ju tung. Landeskog, 3 assister på 2 matcher. Det är kingen fan. Turis, oj oj oj. Men ja, det ser ju ändå ganska bra ut här. Nu är väl bara rulla på. Vi har inte förlorat en enda match efter full tid. Båda förlusterna var på typ straffar eller sudden death. Så det är ju positivt. Så vi inte tagit någon full. Där kom den första förlusten, ja. Mot Capitals var det väl eller vad säger jag? Vad fan snackar jag om? Ovechkin går in och trycker ni alla 2 mål säkert. I don't know, men vi får väl helt enkelt se. Verkar som Landeskog sniper på riktigt bra där i andra kedjan i alla fall. Kanske var en riktigt bra trade, men jag hoppas verkligen mycket på Jamie Benn i år. För Evander Kane, han gjorde inte mycket förra säsongen. Jag hade förväntat mycket mer av Kane förra säsongen. Därför tradar vi bort han mot Jamie Benn. Och jag hoppas att Jamie Benn, och 0-7 förlust mot Rangers. Oh, den var tung den. Den var mycket tung. Men alltså jag får hoppas, där Jamie Benn, för målskytt, 3 mål han gjort. Det är bra i alla fall. Får hoppas att han gör några mer den här säsongen i alla fall. Men ska vi pausa här och kolla in lite på statistiken bara. Och sen ska vi nog avsluta den här videon. Tabellen lite så här snabbt bara. 11 kommer nog ändras mycket på den där. Man ska inte kolla så mycket på det här faktiskt egentligen. För det är för säsongen och det är bara liksom gått 1 månad av säsongen. Så det är nog inte mycket att titta på egentligen. Men det kanske blir lite intressant. Vem leder poängen? Jamie Benn. Det är exakt det där jag ville se. Jamie. Landeskog. Zibanejad. Spezza. Turris. Och Ryan Murray till och med, backen King. Erik Karlsson, riktigt bra där. Derek Stepan, Barry Stoll, Cerki. Ja, sen kommer det massa här. Den här Haula. Jag har inte en aning om jag uttalar det. Haula. Erik Haula. Något sånt där. Beckham, den enda i lag som inte gjort en enda poäng. Målisar, ser det bra ut där? Oh, det där ser fan inte så bra ut, men jag ska vara helt ärlig.
90%. Ska vi ta en liten snabbis bara på AHL för att se hur de har spelat de här första månaderna, om det är någon som riktigt sniprar på riktigt bra där nere. Så får vi väl helt enkelt se. Det är Da Costa, han har varit där några säsonger. Sen har vi Lazar. Perfekt, exakt det där vi vill se. Jag hoppas han får en riktigt, riktigt bra säsong så han får många poäng. Och så går han upp asmycket så kanske han får spela lite i NHL nästa säsong. Så det hoppas jag verkligen på, för han har talang. Honka också snittar en poäng per match. Det är ju riktigt bra, han kommer också spela i NHL. Kanske inte nästa säsong, vi får se helt enkelt. Wennberg bra där också. Samson, Woods, Longo, Nylander där, Richie där, Killington, två mål på han. Ja, det var väl inte så mycket mer att se där. Ska vi kolla på mål sen också och ta en till en titt. Åh, oh, men du, det där är inte fan inte heller bra. 3,66 insläppta per match. 87 räddningsprocent, det är helt värdelöst. Ja, vad gör du grabb? Ryck upp dig. Fan, rycka upp sig till nästa månad känner jag verkligen. Men det är nu slut på videon. Hoppas ni gillar den här videon. Lämna gärna en like om ni tycker om de här BGMs-videorna. Ja, det hände mycket i den här videon. Vi gjorde en fet jäkla trade. Gjorde vi två? Vi gjorde två stycken. Vi fick sända Haula också. Två trader blev det den här videon. Det blev lite simulering också. Det blev allting i den här videon. Det är perfekt. Hoppas ni gillar den. Följ gärna mig på Twitter, Instagram, Facebook, allting. Alla länkar finns i beskrivningen helt enkelt. Men det är nog allt för mig. Hoppas ni gillar videon, gilla gärna, kommentera, prenumerera och allt det där, så hej då!